David Mitchell. C'est encore un hyper sacrifice à la rue. Il va l'entendre, il va mieux aussi, il va le faire comme ça. Nästan inne hela tiden i pavaletti och lax. Jag står nere hela tiden i pavaletti och lax. Nästan inne hela tiden i pavaletti och lax. Lax diagonalt över till Forsman. Forsman skjuter. Han får upp i kvällan. Danny Jonsson, och där vänder man. Danny Jonsson, 11-42 in. Och han 4-4. Danny Jonsson, och där vänder man. Danny Jonsson, 11-42 in. Danny Jonsson, och där vänder man. Danny Jonsson, 11-42 in. Och han 4-4. Den bryter. Och den bryter. Utvisning till Kristoffersen. Ändå. Fortfarande 4-4, tid 15-19. Ja, Rattareta! Här är bollen. Sara. Sara en gång till. Lägg ut! Nere han Sara! Sara en gång till. Lägg ut! Här är bollen. Sara. Sara en gång till. Lägg ut! Nere han Sara! Jonsson gör en växtskott. Arligt sett Jonsson kan prestera. Jonsson har bollen, vinner i mitten, lägger ut till Lede, Lede fångar bollen, Sara med mål! Jonsson har bollen, vinner i mitten, lägger ut till Lede, Lede fångar bollen, Sara med mål! Jonsson har bollen, vinner i mitten, lägger ut till Lede, Lede fångar bollen, Sara med mål! 6-51 och 10-33 in i tredje perioden. Alexander Lede. Lede, tack. Ramen är utav Alexander Lede. Sjöramen inne. Fält inne, Kivlet inne. Oj, oj, oj. Forsten. Nu visar man ut Joa Kivlet. Forsten skjuter. Han skjuter rakt i mål. Han avgör. Ramsen gör mål. 18-32 in i tredje perioden. Han skjuter ett långskott. Han finns ingen andra. Ramsten kämpar, Ramsten och bollen lägger in till Blomsgård och han träffar mål! 8-60! Ramsten kämpar, Ramsten och bollen lägger in till Blomsgård och han träffar mål! 8-60! Ramsten kämpar, Ramsten och bollen lägger in till Blomsgård och han träffar mål! 8-60! SHL till boll! Lite mer tillbakadragna och fighta idag. Energin i truppen, är den bra? Ja, jättebra. Det är topp. Stämning och energi på topp. Det kändes ändå bra. Det är så mycket positivt där fast när ni kommer mellan kvinnorna. Ja. Vad ser vi nu i finalen? Ja, det ska bli kul. Ja. Vi har som mål att vinna. Vi har som mål att vinna alla matcher vi ställer upp i. Och på en turneringsseger hade varit roligt. Vi sa bara lycka till och grattis. Tack så mycket. Gott jobbat. Tack detsamma.